Vad fan vill du ska göra? Döma åt han eller vad fan? Vad fan ska han göra? Vadå? Den är ju full, vad fan ska han göra? Gör en annan, vill du ha en skada här uppe, då kommer jag att döden av den, kom igen, snälla. Eller kommer jag inte att stå till den här luckan, så kan jag ta den, jag ber dig. Nej, han är för mindre. Storm, get less vintage, jag fattar inte kill yourself, Gallic. Så tell me, Gallic. Säg till mig, hur mycket vill du ha Heavy Trooper? Alltså, det är så mycket att jag tappar bort min osynkart. Hur fan kan du tappa bort den? Vad snackar du om? Du frågar mig, hur mycket vill jag ha till min vanhäver-tubbe? Vafan, det är som att jag vill ha tillbaka min osynkart. What the fuck? Du måste ha astmaanfall eller någonting. Jag också. Kan knappt gå ner för gatan. Eller så kommer inte du mig till MT, för jag har ju blivit så ganska nära att jag kan leva personer. Fan, jag tänkte lite på det. Men du sa typ sådär, men tjena tjena, Calig reporting in. Jag var tvungen att rapportera innan för att stå om att ni gick av och så att jag var tvungen att ta hand om en event själv. Ursäkta, jag visste inte att det var svensk. Ja, för fan vilket paradis det skulle vara. Alltså, alltså han som var XO när jag var major, han var också svensk. Det här är verkligen Sverigedemokraternas jävla regiment. Vi har haft massa dannar. Massa dannar, massa från Norge och så svennar. Norge, jävla Norge. Jävla norrbaggar, då är en familj. Jävla norrlinne. Danskarna och finnarna är... Kärlek, du får vänta typ ett... Se om du får vänta typ ett år för att få heavy troop. Jag svär, om jag säger det, då kommer jag aldrig mer göra det. Gud, inte hota mig. Coffee net. Oh, hello.
Jag sa att om någon skulle promota mig från Sergeant till LT, då skulle du veta inte hur jag glad jag skulle vara. Jag skulle kunna fucka upp med allihopa. Men du sa precis att du skulle vara en äktig, vad fan ska jag göra nu? Nej, du kan alltid ändra på dem. Du gör med det här, du kan ändra på det. Det är väldigt rätt kommentar. Det kan jag garantera. Men om du kör ut 100 spänn så har du en bil där. Så kan jag ge dig min syras nummer. Hon är kanske 10 år, men det spelar ingen roll, eller hur? Oh my god, alltså. Hon är typ 41, det går bra. Så du slider in 500 spänn i mitt Steamwall. Jag ska fråga morsan och jag swishar. Oh my god. Men jag får swisha för mina stämplar. Ge dem ett seriöst. Hur skämmer mig? Ja. Fan. För jag får hålla på. Ska jag ändå skita nu? Yes. XD. Ja, men vänta. Om jag seriöst swishar 500 spänn, får jag åt en LT-position? Jag har inte swishat. Okej. Jag skickar inte en lilla snap och så får vi se hur det går innan på det.